Ja, då stänger vi av den där jävla musiken nu då. Både religion på schemat. Är det rent schematiskt tänkt att gå igenom begreppet Gud inom religionen idag. Jag har ritat upp lite på tavlan här och det blir stenciler och läxförhör och så. Så har vi dig, lille Jonas, ja? Du hade ju fått till läx och visa resten av klassen hur Gud egentligen ser ut. Kan du komma fram här och visa det då, tycker jag. Jag tänkte egentligen ta en kille i 8B som är jävligt lik Gud, men han kunde inte komma idag så jag gör det själv. Ja, det där var ju ganska bra. Men nu vet ju du, lika väl som jag, lille Jonas, att man inte kan springa runt och härma Gud hur som helst. Det är ju hädelse och... Då måste ju du brinna i den eviga elden. Men jag har inte tid med här, så att istället har jag tagit din mossa och spikat upp henne i pattarna här utanför. Och drängt in henne i fotogen. Så att om ni följer med alla ut här nu så kan vi se hur man bränner en riktig häxa. Och då har vi ett brandlarm från Venusfällans högstadieskola. 8916, kan ni ta det, kom? 8916 här, brandlarm på Venusfällans högstadieskola. Det är uppfattat, slutkom. Klart slut. Oj vad det brann. Ja, det är riktigt fantastiskt. Både, kan man säga, liksom både spännande och lite läskigt på samma gång kanske. Ja. Och du, lille Jonas, det var ju din mossa som strök med nu. Men det kanske var lite extra otäckt för dig, men det ska nog ordna sig, ska du se. Kent, alltså hur många gånger ska jag behöva säga? Förstår inte. Okej, okay, från Gud till djävulen. Majen, ja. Man lovar att röka. Ja, självklart, röka ihjäl är bra. Ja, vi ska alltså titta på lite diabilder här. Sitter ni bra? Ja. Ja, det låter bra. Då ska vi se här. På den första bilden här så ser vi alltså den store antikrist. En ruggetyp antikrist alltså. Men vem är det då han har med sig nere i hörnet, frågar ni mig? Jo, det är hans fru Ann-Kristin.